Kammaren övergår nu till att debattera justitieutskottets betänkande 26, straffrättsliga frågor. Och då går ordet först till Gustaf Lantz, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att vi är många som är väldigt stolta över vårt land i de här svåra tiderna vi nu befinner oss i. Inte bara när vi tar nödvändigt avstånd från varandra och tillbringar mer tid i vår skog och i våra marker och påminns över hur vackert land vi lever i. Utan även när vi blickar ut över världen och ser hur stater använder coronakrisen för att trycka ner sin befolkning och inskränka demokratin. Då står vår demokrati stark. Ett uttryck för det är att vi här idag står och diskuterar frågor som inte har direkt bäring på covid-19. Det kan verka märkligt, men för mig är det ett sunt bevis på att demokratin fungerar. Och det är en väldigt viktig debatt vi har idag. Man kan faktiskt se det som att den handlar om demokratin i sig själv. En demokratisk stat kränker inte invånarnas mänskliga rättigheter, men den måste även göra sitt yttersta för att ingen annan ska göra det heller. Kampen mot den organiserade brottsligheten är kampen för våra invånares frihet. Hur denna kamp förs är också det en fråga om demokratiska ideal. Rättsstaten måste värnas när vi väljer medel för att nå våra mål. Mycket har redan gjorts, men mer måste göras. För att slå hårt mot den organiserade brottsligheten måste vi förebygga att unga människor tar steget in i den. Detta arbete ryms inte inom justitieutskottet. Det handlar om en bra skola, tidiga sociala insatser, jobb och framtidstro. Men brottslingar måste samtidigt gripas, straffas och sedan komma bättre ut. Här finns inget motsatsförhållande. Vi har inte råd att ställa viktiga insatser mot varandra. Kriminalpolitik är ingenting för den enögde. På justitieutskottets bord har kommit väldigt många bra förslag för hur vi tar kampen mot brottsligheten i vår tid. Hade vi haft en slö regering hade jag gladeligen röstat för många av de förslag som oppositionen har lagt. Men för mig har politik aldrig handlat om att slå in öppna dörrar. Regeringen är på bollarna. Nu arbetar mängder av utredningar med att i detaljerna mejsla ut den bästa möjliga lagstiftningen för att nå dit många motioner pekar. Samtal över blockgränserna har även förts för att ta nya gemensamma tag mot gängkriminaliteten. Detta resulterade i en att göra-lista för regeringen som kommit att kallas för 34-punktsprogrammet. Här följer några exempel på frukterna av detta arbete. För att få bort grova brottslingar från gatan ska det utredas om fler brott som ofta begås i gängmiljö behöver få skärpta straff för att spegla brottets allvar och ge möjlighet till obligatorisk häktning. Det här har fungerat mycket väl för vapenbrotten och det vi pratar om är rån, grov misshandel samt grov utpressning. Straffreduktionen för unga vuxna ska nu begränsas vid grov brottslighet. Till detta ska läggas allt annat som regeringen tagit initiativ till utanför gängsamtalen. Nyligen skärpte vi här i kammaren straffen för mord. Nu satsas stort på polisen. Regeringens mål om att vi ska ha fler än 10 000 polisanställda år 2024 har redan nu lett till en påtaglig ökning av antalet i polisens personalstyrka. Detta är några exempel på hur vi stärker friheten i vårt land. Rätten till en rättvis rättegång är en annan mänsklig rättighet som en demokrati måste värna. Den som hindrar rättsväsendets arbete med att utreda brott och ställa förövarna till svars slår mot vår demokrati.
Gäng som hotar brottsoffer och vittnen för att slippa möta lagens konsekvenser ska möta hårt motstånd från ett beslutsamt och enat demokratiskt samhälle. Även här är regeringen långt framme i arbetet. En utredning arbetar nu med att möjliggöra kraftfullare lagstiftning. Samtidigt utreds även hur vittnen ska kunna skyddas bättre. Få företeelser hotar friheten i vårt land så mycket som det sexuella våldet. Var femte kvinna har enligt undersökningar varit utsatt för sexuellt våld. Regeringen har därför gett en utredning i uppdrag att arbeta med att se över bestämmelserna om sexuellt ofredande och överväga om ett grovt brott bör införas, samt analysera och se över bestämmelserna som rör straffansvaret för sexualbrott på distans samt utnyttjande av barn för sexuell posering. Analysera om brottsbalkens samlagsbegrepp behöver förändras. Utreda vissa frågor om spårsäkring efter sexualbrott. Samt se över straffskalorna för sexualbrotten och lämna förslag på de ändringar som kan behövas för att dessa i tillräcklig mån ska spegla brottets allvar. Därutöver vill jag ändå även nämna utredningen om att straffbelägga uppmaning om att någon ska begå självmord. Ett fasansfullt beteende som vi har kunnat läsa om i tidningarna som självklart bör kunna straffas under en egen brottsrubricering. Och snart är regeringen i mål även på den punkten och kan överlämna ett lagförslag till riksdagen. Detta var ett axplock av allt som nu sker på straffrättens område. Tyvärr hinner vi inte med allting idag, men jag vill avslutningsvis yrka bifall till reservation 27. Med detta tackar jag för ordet, fru talman. Ja, tack för det. Då är nästa talare Johan Forssell, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, vi ska nu då debattera det här motionsbetänkandet om straffrättsliga frågor, och den straffrättsliga lagstiftningen den behöver i många avseenden skärpas för att i större utsträckning spegla brottets allvar, för att ge brottsoffer den upprättelse som de förtjänar och inte minst för att pressa tillbaka brottsligheten. Det finns såklart inte en lösning för att öka tryggheten i Sverige, utan det behöver ske väldigt många olika saker, inte minst brottsförebyggande. Vi moderater, vi vill se en nolltolerans mot brottslighet. Och det innebär att brott ska bekämpas oavsett om de är stora eller små. Ett framgångsrikt brottsbekämpande arbete kan inte heller bara ta sikte på den typ av brottslighet som får de allra största rubrikerna, gängkriminaliteter, utan också på den typ av brottslighet som lite slarvigt brukar beskrivas som vardagsbrott. Men, fru talman, det får aldrig bli vardag att acceptera brott. Brottsligheten, otryggheten skadar inte bara den enskilde som utsätts för brott, utan den här brottsligheten den skadar också förtroendet för hela samhällskontraktet. Och det är en väldigt farlig utveckling om människor börjar tvivla på samhällets förmåga att upprätthålla lag och ordning. Fru talman, vi moderater vi har många bra förslag, tycker vi, på det straffrättsliga området. Jag hinner inte gå igenom alla våra motioner, utan jag kommer främst att uppehålla mig vid de tillkännagivanden som vi föreslår att riksdagen ska rikta till regeringen. Vi har en regering som håller på att ta någon form av världsrekord i antalet pressträffar, men där väldigt lite händer konkret ute på gator och torg. Resultaten saknas efter de löften som har ställts ut. Vi kan konstatera att väldigt många av de löften som har getts till svenska folket har man inte ens inlett arbetet med. Och man kan alltid beskriva det genom talepunkter som att det där är på gång eller det kommer hända någonting. Men vi ska hålla oss vid hur det faktiskt ser ut. Det här arbetet går väldigt långsamt. Det är svårt att komma ifrån det.
Samtidigt finns det på andra håll en annan typ av handlingskraft. Justitieutskottet riktar i det här betänkandet inte mindre än 7 tillkännagivanden till regeringen. Ett av dem rör skärpt straff för våldtäkt och normalgraden. Det är ett tillkännagivande som riksdagen återigen riktar till Socialdemokraterna och Miljöpartiet. I Brottsförebyggande rådets nationella trygghetsundersökning vittnar nu fler än var tredje ung kvinna om att hon någon gång har blivit utsatt för ett sexualbrott. Väldigt många unga kvinnor och kvinnor i andra åldrar känner nog igen sig i beskrivningen att man ibland väljer en annan väg eller ett annat färdsätt på grund av oron för att utsättas för brott. Det är inte acceptabelt att så många kvinnor av rädsla för att utsättas för brott får sin frihet inskränkt på det här sättet. Fru talman, våldtäkt är ett mycket allvarligt brott som bör ha ett högre straffvärde än idag. Regeringen måste lyssna på riksdagen och skyndsamt återkomma med ett lagförslag om att skärpa straffet för våldtäkt. Inbrott, framförallt i din egna bostaden, det är ett väldigt integritetskränkande brott som drabbar allt för många människor i Sverige. I helgen kunde vi höra på nyheterna att kriminella ligor nu utnyttjar coronakrisen och gör inbrott i lokaler och i butiker där det inte är lika mycket aktivitet nu som tidigare på grund av att både arbete och föreningsliv sker digitalt. Vi har också hört om ligor som lurar äldre för att på olika sätt försöka ta sig in i den äldres bostad och stjäla värdesaker. Det är helt enkelt fruktansvärt. Vi moderater, vi har länge drivit på för att en ny brottsrubricering, det vi kallar för inbrottsstöld, med minimistraffet 1 års fängelse ska komma på plats och införas. Utskottet föreslår ännu en gång i och med det här betänkandet ett tillkännagivande till regeringen att skyndsamt återkomma till riksdagen med ett sådant förslag. Även ett tillkännagivande om höjda straff för grov stöld föreslås i och med det här betänkandet. Fru talman, det är allt för vanligt att den som har blivit utsatt för ett brott på olika sätt hotas till att inte anmäla brottet eller att den som har blivit vittne till någonting skräms till tystnad. Den som tvingar någon att inte berätta vad den har varit med om eller som hotar ett vittne hotar hela vår rättsstat. Samhället måste markeras starkt mot den här typen av brottslighet. Och vittnesskyddet måste stärkas. Så vi kommer ju efter den här debatten att debattera betänkandet om processrättsliga frågor. Där vi moderater har ett antal reservationer, bland annat om anonyma vittnen. I det här betänkandet så föreslår en majoritet i utskottet att riksdagen ska tillkännage för regeringen att straffen för övergrepp i rättssak ska skärpas. Fru talman, vidare så föreslår justitieutskottet att riksdagen riktar ett tillkännagivande till regeringen rörande vistelseförbud. En person med anknytning till kriminella grupper som har gjort sig skyldig till upprepad brottslighet ska kunna hindras från att återvända till exempel sitt gamla bostadsområde. Syftet är givetvis att säkra tryggheten för de boende i ett visst område och att motverka och bryta upp kriminella grupperingar. Vidare så föreslår också justitieutskottet att riksdagen riktar ett tillkännagivande till regeringen att lagstiftningen om förverkande av brottslingars tillgångar behöver skärpas. Fru talman, utöver de tillkännagivanden som jag nu har redogjort för så föreslår utskottet även att riksdagen riktar ett tillkännagivande till regeringen om att uppmaning att begå självmord ska kriminaliseras. Utöver de här förslagen så har vi moderater flera andra förslag som tyvärr inte har vunnit riksdagens majoritet den här gången. Det handlar bland annat om stärkt straffrättsligt skydd för blåljuspersonal, skärpta straff för gängkriminella, en översyn av preskriptionsbestämmelserna och avskaffande av den så kallade mängdrabatten. Vi står självfallet bakom alla våra förslag i det här betänkandet, men för tids vinnings skull så yrkar jag bifall till reservation 33. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod.
Fru talman, vi debatterar det straffrättsliga betänkandet här i riksdagen som hanterar väldigt många av de frågor som berör väldigt många människor ute i samhället som utsätts för brott eller för de som känner någon som utsätts för brott och kanske till och med de som givetvis utför brotten så berörs de i allra högsta grad av den här debatten som vi har idag, de beslut vi fattar och det som slutligen regeringen väljer att gå vidare med. Vi har ett antal tillkännagivanden i det här betänkandet som baseras på stöd från Sverigedemokraterna där vi riktar uppmaningar till regeringen att göra vissa saker. Många av de här tillkännagivandena är upprepade tillkännagivanden som vi har haft förut i den här kammaren. Och vi har valt att återigen rikta tillkännagivande till regeringen för att vi upplever att det inte är en riktig styrfart i rättspolitiken och i just det straffrättsliga området från regeringens sida. Och det kanske beror lite grann på att det är just oppositionen i Sveriges riksdag som många gånger riktar tillkännagivande till regeringen som föranleder att regeringen faktiskt gör någonting i slutändan. Men att det också blir högst motvilligt för regeringen att göra just detta. För tror det eller ej, men vi kan säga straff i den här talarstolen. Vi ska skärpa straffen. Men vi kan mena helt olika saker beroende på vilket parti vi tillhör. När Sverigedemokraterna säger att vi vill skärpa straffen så menar vi att det ska vara en konsekvens för den dömde och en upprättelse för den som har blivit utsatt. Men när en socialdemokrat säger att de vill skärpa straffen så menar de att det ska vara en konsekvens för den dömde men som också är en möjlighet för den dömde. Det är de olika betoningarna som vi har som ofta leder till att vi har så olika uppfattningar kring om straffen är tillräckliga eller inte. När Socialdemokraterna väljer att skärpa straffen så gör man det med betoning på att den dömde ska få en möjlighet att bli en bättre människa och bortser allt som oftast från brottsofferperspektivet. Och det är det jag tror allmänheten stör sig på. Att man allt för ofta upplever att väldigt grova kriminella kan begå väldigt allvarliga brott men som då inkluderar straffrabatter, mängdrabatter, möjligheter för den dömde medan man helt bortser från den som har blivit utsatt för brottets rätt till upprättelse. Där går skiljelinjen i politiken, i rättspolitiken och i straffpolitiken. Och det tror jag är viktigt att poängtera när det låter i talarstolen som att den rödgröna regeringen vill skärpa straffen. Så ska man inte bli förvånad över att man blir besviken i slutändan om man vill se tydligare konsekvenser för de som begår väldigt allvarliga brott. För att komma till rätta med det så krävs det givetvis att man har en regering som har betoning på upprättelse för brottsoffren och prioriterar ner möjligheten för de som har begått allvarliga brott att bli bättre människor i slutändan. Vi måste alltså se till att hur skärper vi straffen så att också inkluderar en större del av upprättelse för brottsoffren och också blir en större samhällelig markering mot det som är ett allvarligt brott. I det här betänkandet så har vi Sverigedemokrater, precis som många andra partier, väldigt många reservationer där vi vill gå vidare med tydligare kriminaliseringar som leder just till allvarligare konsekvenser för de som begår brotten. Vi har exempelvis det som har varit öppet i flera debatter här, deltagande i kriminell organisation. Där man fortsatt pratar om djurrättsaktivister, där jag skulle vilja kalla dem för djurrättsterrorister. För det är det som definierar den här gruppen. Det är inte deras omtanke om djuren som definierar den här gruppen av individer. Utan det är deras arbetsmetoder som ska definiera dem. Och det är terrorism de ägnar sig åt. De vill genom våld, hot och skrämsel påverka legala näringar. Och vi har i det förra betänkandet tillkännagivande till regeringen om den här saken. Men där vi också poängterade att vi behöver kanske kolla just på just deltagandebrottet för att få rättsväsendets möjligheter att komma åt de här individerna där de kanske har begått väldigt många enskilda brott med ett lågt straffvärde men där sammanhanget gör att det blir väldigt allvarliga konsekvenser för den som utsätts. Då ska de här väldigt många brotten med lågt straffvärde kunna ses just i sitt sammanhang, leda till att man får större muskler från rättsväsendet att gå efter en högre straffskala och just komma åt individer som kanske är svåra att identifiera för enskilda brott men som i tydlig sammanhang ingår i den kriminella verksamheten. Just deltagandebrottet tror jag är väldigt viktigt för att komma åt djurrättsterroristerna och just skapa upprättelse för de näringar som utsätts för den här verksamheten. En annan väldigt tydlig skiljelinje
i det här betänkandet går vid Sverigedemokraternas reservation 49 som gäller just livstidsstraffet och det som vi har valt att kalla för förvaringsdom som finns i bland annat Norge och Danmark i olika former. Men där vi i Sverige saknar förmåga att för ett brott med ett tidsbestämt straff hålla kvar personer i anstalt trots att de genom sin historik, tydliga tecken på återfall i brott. Det kan vara ideologiskt motiverade terrorister som begår brott med ett visst straffvärde som är tidsbestämt. Men som vid frisläppandets tid riskerar att begå väldigt allvarliga brott. Och för de här individerna så måste det finnas en möjlighet för rättsväsendet att hålla kvar individer i anstalt. Precis som man kan göra i Norge och Danmark. Än så länge är det bara Sverigedemokraterna som ser att det här är ett behov. Det kan gälla upprepade kvinnomisshandelsfall där vi har väldigt många tydliga exempel på hur det brister i vårt samhälle. Där män kan misshandla ihjäl kvinnor, komma ut efter ett tidsbestämt straff, misshandla ihjäl igen och igen och igen. Trots att man vet från kriminalvårdens sida att man löper en hög återfallsrisk så släpps de ut. Med Socialdemokraternas politik med 2/3 frigivning till och med. Här går en väldigt tydlig skiljelinje där Sverigedemokraterna presenterar förslaget för Sveriges riksdag om just förvaringsdom som en möjlighet att säkerställa att inga farliga individer släpps ut i samhället och begår nya allvarliga brott som drabbar oskyldiga människor. Det blir, fru talman, också den reservationen som jag väljer att yrka på för den här debatten, vilket är då reservation 49. Tack. Tack för det. Då går ordet till Johan Hedin, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, jag tror att det finns tillfällen då alla tänkande människor misströstar. Man ifrågasätter meningen med det man håller på med. Och inte sällan kan jag känna en frustration över att viktiga frågor skuffas undan bakom symbolfrågor som i bästa fall kan göra Sverige lite tryggare, men som oftare mest används som ett slagträ i kampen om rubrikerna. Men det här är inte ett sådant tillfälle. Det betänkande som vi debatterar nu, straffrättsbetänkande, får mig att känna hopp och tillförsikt inför framtiden. Den innehåller en stor mängd seriösa förslag som i de allra flesta fall upptänkts i bästa välmening. Allt är inte färdigtänkt och annat kan säkert stöta på både praktiska och principiella hinder. Men jag tror att alla som jobbat med de motioner som vi nu behandlar ändå till största del haft de bästa av åsikter. Det finns en hel del som verkligen förtjänar utrymme i en sån här debatt. Och jag tänker på alla idéer för att trycka tillbaka gängvåldet. Jag tänker också på sånt som handlar om att skydda oss från det som är så personligt kränkande. Att utsättas för inbrott i sitt hem. Och sexualbrotten är förstås oerhört allvarliga. Och trots att vi har pinfärsk lagstiftning på plats finns det anledning att titta vidare på hur vi kan skydda brottsoffer och lagföra förövare. Det jag ändå tänker uppehålla mig vid mest i dagens anförande är en annan sak, en oerhört viktig sak. Gemensamt för alla de brottstyper jag nämnde tidigare är att de faktiskt redan är föremål för en hel del politisk uppmärksamhet. Många av de idéer som lanseras i betänkandet är sånt som diskuterades i gängsamtalen förra hösten. Och en hel del av det håller på att bli verklighet. Annat har nyligen adresserats i nya lagar. Låt vara är att i många fall finns anledning att gå längre än vad regeringen gjort, till exempel när det gäller straffen för våldtäkt och inbrottsstöld. Men det är hög tid att lägga fokus på det som ändå de flesta av oss nog tycker borde vara högst på dagordningen. Och det är svårt att säga det här utan att det låter klyschigt, men barnen är det viktigaste i vårt liv. De är vår framtid och vi sätter deras lycka långt över vår egen. Eller vi borde åtminstone göra det. I många år har Centerpartiet kämpat för att få till en fridkränkningslagstiftning för just de brott som begås mot barn. Ett särskilt barnfridskränkningsbrott. Och om vi menar allvar med att barnen är viktigast måste det också framgå av våra lagar. Barn är särskilt utsatta. De är helt utlämnade till vuxnas välvilja. Och bara den rent moraliska aspekten av att sätta barnen i främsta rummet är anledning nog. Men det finns givetvis mycket övrigt att tjäna på att vi gör det. Barn som växer upp i familjer där förekommer våld
löper en mycket större risk att själva utveckla våldskriminalitet. Och det är väl inte så konstigt, om än beklagligt och oerhört sorgligt. När det gäller våldsbejakande extremism finns ett solklart samband, väl belagt i forskningen, när det gäller högerextremism. Sannolikt gäller det även andra former av våldsbejakande extremism. Någonting, fru talman, som kanske inte alla vet är att barnmisshandel i svensk lag inte är något särskilt brott i brottsbalken. Det, fru talman, borde det vara. Vi måste införa ett eget barnmisshandelsbrott som omfattar både fysisk och psykisk misshandel. Vi måste också stärka skyddet för barn som bevittnar brott i nära relationer. De befinner sig i en oerhört utsatt situation, ofta med psykiska ärr som sitter kvar i många år, kanske ett helt liv. Dessa barn behöver ett bättre skydd än vad som är fallet idag. Dessa barn förtjänar ett bättre skydd än vad som är fallet idag. Vänner, kollegor, jag förväntar mig inte att ni i det här läget ska ändra er och stödja Centerpartiets reservation om det här. Men låt oss diskutera saken vidare. Jag svarar gärna på frågor och är mer än villig att arbeta framåt konstruktivt för att vi nästa år, när vi debatterar nästa års straffrättsbetänkande, kan konstatera att vi kommer överens om att sätta barnen i främsta rummet och införa ett barnfridskränkningsbrott. Jag vill yrka på reservation 4 om just barnfridskränkningsbrottet. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet, framförande. Varsågod. Fru talman, Sverige är idag världsledande när det kommer till trafiksäkerhet. Trots det så omkommer det flera hundra personer i vägtrafiken och flera tusentals skadas varje år. Antalet olyckor i trafiken måste minska. Vänsterpartiet vill tre saker för att öka trafiksäkerheten. Vi vill införa böter baserat på inkomst, att det sätts upp flera trafikkameror och vid olyckor och personen är rattonykter så ska fallet dömas som dråp istället för vållande till annans död. Det är hastigheten som är den faktor som har störst betydelse för hur allvarliga följder en trafikolycka får. Därför måste hastigheten på våra vägar sänkas och flera måste följa trafikreglerna. Och om du kör för fort, då ska bötesbeloppet kännas. Så är det inte idag. Där alla oavsett inkomst betalar samma summa baserat på hur många kilometer för fort du har kört. Det är idag helt orimligt att den som har en fet inkomst och kör för fort inte märker när bötesboten kommer. Samtidigt som en låginkomsttagare kan få hela månadsbudgeten omkullkastad. Det är en enorm orättvisa i att fortkörning inte baseras på personers inkomst. Man ska inte kunna betala sig fri från ett straff. Det ska kännas lika hårt i plånboken, det ska svida lika rejält att köra för fort oavsett om du är lokalvårdare eller vd. Idag svider det rejält för vissa och andra så märks det inte alls. Det behövs också fler fartkameror. En insats som räddar 20 liv per år. 70 personer räddas från att bli allvarligt skadade. Kameror, de är placerade där de gör mest nytta på vägar där hög hastighet förekommer. Hastigheten sänks då och det gör ju även koldioxidutsläppen. Så det här är en bra deal för alla. Därför vill Vänsterpartiet ge Trafikverket i samarbete med kommuner och polisen möjlighet att sätta upp flera fartkameror i områden där det körs för fort. Jag yrkar på reservation 52. Tack så mycket. Och då går ordet till Ingemarie Kihlström, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Den kristdemokratiska rättspolitiken bygger på insikten om människans ofullkomlighet. Brottslighet har alltid förekommit och kommer alltid att förekomma.
Och då är det statens uppgift att sträva efter att begränsa brottsligheten så långt det går. Det är avgörande för att upprätthålla människors förtroende för polisen och det övriga rättsväsendet. Ett fungerande rättssamhälle förutsätter att de som bryter mot lagen lagförs och straffas. Det är viktigt för att skydda laglydiga, ge brottsoffer upprättelse och för att upprätthålla ett signalsystem om vad som är rätt och fel. Men också för att ge förbrytaren möjlighet att sona sitt brott. Fru talman, dagens debatt berör straffrättsliga frågor. Och det är tydligt även i den här debatten att riksdagen har en majoritet som ser ett behov av åtgärder utöver det som regeringen presenterat hittills. Dagens betänkande innehåller 7 tillkännagivande där en majoritet i utskottet ser ett behov av att lagstiftningen ändras. Förslagen rör olika frågor. Kristdemokraterna står bakom alla dessa tillkännagivande som jag ser som viktiga steg för att brott ska motverkas. Till exempel att uppmana någon till självmord, ett beteende som föranleder påtaglig fara eller skada för den som blir utsatt. Det rör sig om gärningar som riktas mot grundläggande värden som rätten till liv och hälsa. Som framkommit kan uppmaningar om att någon ska ta livet av sig under vissa omständigheter utgöra ett sådant hänsynslöst beteende som leder till straffansvar enligt straffbestämmelsen om ofredande i dess nya lydelse. Men enligt en majoritet av utskottet är inte det tillräckligt och därför är ett tillkännagivande relevant. Fru talman, antalet anmälda sexualbrott har ökat kraftfullt de senaste 10 åren. 2007 anmäldes 12 500 sexualbrott. 2017 hade siffran ökat till 21 991 och en betydande del gäller våldtäkter. Enligt den senaste nationella trygghetsundersökningen uppger 6,4% av alla svenskar att de utsatts för sexualbrott. 10,7% av alla kvinnor uppger att de utsätts och i åldern 16-24 år har hela 34% utsatts för sexualbrott. I den ålderskategorin uppger 44% att de är så pass otrygga när de går ut på kvällen att de i sitt eget bostadsområde att de undviker det. Samhällets reaktion mot sexualbrott måste vara entydig och kraftfull. Sexualbrott är en grov kränkning av den personliga integriteten. Därför menar vi kristdemokrater att minimistraffet för våldtäkt ska höjas från 2 till 3 års fängelse. Och det är glädjande att det också finns ett tillkännagivande från utskottet. Fru talman, bostadsinbrott det är något som drabbar många i vårt land. Det bedöms i regel som grov stöld. I många fall leder det till ett fängelsestraff på mellan 6-8 månader, vilket i praktiken ofta innebär villkorlig dom och böter. Men eftersom inbrott i bostaden innebär en stor integritetskränkning för den som drabbas, vill vi skärpa straffen för inbrott genom att införa en ny brottsrubricering inbrottsstöld, med en högre straffskala än den som gäller för grov stöld. Det skulle medföra att fler tvingas avtjäna fängelsestraff för inbrott än vad som är fallet idag. Inbrott i hemmet upplevs ofta som mycket kränkande, även om värdet av stöldgodset inte är så stort. Bostadsinbrott leder idag till låga straff. För att straffen ska hamna på en rimlig nivå när det gäller bostadsinbrott bör en ny brottsrubricering införas. Det är som nämnts tidigare i debatten ofta organiserade internationella ligor som står bakom inbrott och stölder i Sverige. Det kan röra sig om allt från större butikstölder till lantbruksutställning, utrustning som stjäls. Riksdagen tillkännagav för regeringen under riksdagsåret 2014-15 att arbetet mot bostadsinbrott ska prioriteras. Samma år tillkännagavs också att riksdagen var meningen att regeringen skulle återkomma med en lagstiftning om ett nytt brott, inbrottsstöld. Kristdemokraterna anser att det är dags att det händer någonting nu. Och vi tillgodoser, det är mycket bra att det finns ett tillkännagivande. Fru talman, kostnaderna för stölder i detaljhandeln fortsätter att öka samtidigt som näringsidkarna har få verktyg att använda för att stävja utvecklingen. För att säkerställa att anställda och kunder ska kunna känna sig trygga bör det vara möjligt för näringsidkare att tillämpa tillträdesförbud för den som beter sig hotfullt eller själv vid upprättade tillfällen. Utredningen som behandlar frågan har lämnats.
Vi förväntar oss nu att regeringen skyndsamt lägger fram ett förslag som innebär att tillträdesförbud till butiker införs. Fru talman, jag vill också lyfta den viktiga frågan gällande skärpta straff för rattfylleri och de problem vi ser med eftersupning. Idag är straffet för rattfylleri böter eller fängelse i högst 6 månader. Vi anser att straffet är för lågt i jämförelse med både den risk och de konsekvenser alkoholpåverkade personer medför och orsakar i trafiken. Därför bör straffet för rattfylleri samt grovt rattfylleri skärpas. SVT granskade i april 2019 vilken påföljd som oftast dömdes ut för rattfylleri. Det visade sig att knappt 1 promille av de som dömdes för rattfylleri dömdes till fängelse. Bland de som döms för grovt rattfylleri slapp ungefär hälften fängelse. Granskningen föranleddes av ett mycket tragiskt fall. En återfallsförbrytare, både i rattfylleri och andra brott, hade kört ihjäl en 14-årig flicka i Mellansverige. Han hade inget körkort och bilen hade körförbud. Han dömdes till skyddstillsyn för en misshandel strax innan flickan kördes ihjäl. Hade han dömts till fängelse hade inte det hänt. Kristdemokraterna har också drivit frågan om ett förbud mot eftersupning som innebär att det inte är tillåtet att dricka alkohol de första 6 timmarna efter en trafikolycka. Idag är det nämligen möjligt för rattfyllerister att gå fria när de hävdar att de druckit efter och inte före en bilolycka eftersom det inte varit möjligt att bevisa när föraren intagit alkohol. Riksdagspartierna har varit eniga i frågan om ett införande av förbud mot eftersupning, men regeringen har valt att gå på linjen att det inte är ett brott i sig att dölja ett brott. Kristdemokraterna är dock mycket kritiska till regeringens slutsatser och anser att människor som utsätter sina medtrafikanter för fara ska stoppas och inte komma undan på grund av ett kryphål i lagen. Vi anser därför att ett förbud mot eftersupning bör införas. Med detta vill jag avsluta med att säga att vi stöder de tillkännagivande som gjorts i utskottshanteringen. Vi stöder också de reservationer som Kristdemokraterna har gjort i detta betänkande. Men jag väljer att yrka bifall endast till reservation 31. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Johan Persson, Liberalerna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Tänk om alla bara kunde sköta sig och följa lagen. Det vore utmärkt. Vi pratade om straffrätt, mycket viktigt. Men man måste också komma ihåg att detta är en del av detta man gör för att minska brottsligheten och öka tryggheten. Det handlar väldigt mycket om till exempel vilket regelverk vi har innan man kan straffas i Sverige. Vad man gör med unga människor som borde spela basket, dansa eller göra något annat istället för att ägna sig åt brottslighet innan man är 15 år, för då är man inte straffmyndig. Så vad vi gör innan, fru talman, är väldigt viktigt. Om man nu döms till ett brott och får 1, 2, 3, 4 eller 5 års fängelse, strunt samma. Ja, det är inte alltid strunt samma, beroende på vilket brott det är. Men vad gör man efteråt? Vad gör man i kriminalvården? Vilket arbete bedrivs för att se till att man kommer bättre ut? Att man får en rehabilitering, att man får en utbildning, behandling och kanske jobba, läsa nya kunskaper och bli laglydig. Allt det där är viktigt för att minska brottsligheten. Men straffrätten är ju ändå satt för att vara relevant och jag vill påstå att den är ganska relevant som den är idag. För alla oss här inne, för grannarna på min gata, för människor som i allt väsentligt är laglydiga, förutom någon fortkörning då och då kanske. Men människor idag följer lagen och det är relevant med de skillnader som finns i straffvärde för olika brott och de gärningar som i dessa brott är fastlagda med rekvisit. Men det är ju frågan då, vad hjälper det här med straffrätten? Spelar någon roll om vi skärper straffen på en rad brott? Vad spelar det för roll? Ja, då är det väl viktigt att komma ihåg att forskningen pekar på ett. Ja, den är inte entydig forskningen, men den pekar på att det finns en tydlig inlåsningseffekt. Det kallas inkapacitering och det är ganska bra om människor som är notoriskt oförmögna att låta bli att begå brott. När de är inlåsta, då minskar brottsligheten. Det har en effekt på minskad brottslighet. Det finns ett antal studier som ganska entydigt pekar åt detta.
får ju då ställas i motsats. För det kostar ju människor inlåsta, men det är ju bra. För det är också, som har påpekats härifrån, att straffrätten är inte bara till för att vara effektiv. Den är också normerande. Det handlar ju om att vi ger upprättelse, inte minst för brottsoffer. Och markera olika sätt, inte minst för polisen också att prioritera. För de ska prioritera de värsta brotten först. Så det är frågan om det har en avskräckande effekt. Och då tror jag väl att de flesta här inne i kammaren nu, fru talman, fru nya talman, ändå inte tänker så att jag avstår från att misshandla någon kollega här i riksdagen idag för att vi har skärpt straffen här. Att, ja, det, man kanske avstår från det ändå, får jag hoppas. Men ja, flera nickar instämmande, det gläder mig. Men jag tror också att utanför så finns det ett annat samband. Det finns inget entydigt bevis för det faktiskt enligt forskningen. Men det kopplar ihop med det jag sa tidigare, att människor som är inlåsta kan inte bo grovt. Och det som är tydligt är att människor som inte ingår i den här kategorin av riksdagsledamöter, duktiga statstjänstemän, vice talmän och så vidare, eller grannarna på min gata eller de jag möter på en matvaruaffär, de är ju faktiskt som lever på brott, för de är inte straffrätten relevant. De spelar ju ingen roll. Och då är vi tillbaka på det att vi behöver se mycket, mycket allvarligare på människor som återfaller i brott och människor som begår multipla gärningar gång på gång på gång. Som inte i desperation stjäl en bil utan i desperation och medvetet ägnas åt, eller kanske inte alls desperation, utan cyniskt ägnas åt att föra ut bilar ur det här landet. Och vara en till stor nackdel för larmtjänst, försäkringskollektivet och andra som får betala för det här. Det är klart att den här organiserade brottsligheten, den grova brottsligheten, den kan bara mötas med en enormt stark stålhand. Och därför så måste vi skärpa straffen för dessa. Återupprepad brottslighet, organiserad brottslighet, multipel brottslighet, det leder till inkapacitering och det minskar brottsligheten. De som kallat är livsstilskriminella. Det finns ju en historia om när vi alltid skärper straffen. Ja, då hörde vi nyss att brottsligheten har minskat. Ja, men det är väl ganska bra. Då har vi ju en direkt koppling där. Det är lite enkel forskning jag ägnar mot nu. Men tittar vi på den forskning som vi gjort efter att vi halverade i Sverige, ja, inte vi här inne, men Högsta domstolen, narkotikabrotten, så såg man en tydlig så att säga, tendens på att det blev effekter av detta vad det gäller brottslighet. Och vi diskuterar idag den ganska grova brottsligheten, och det hänger ihop med att narkotikans profitörer, de som lever på narkotikaförsäljningen, såklart har deras insatser har ju minskat när man halverar straffen. Men inte mer om detta. Jag vill återkomma till vikten av att vi förebygger, och jag nämnde i den tidigare debatten om polisen, ska de kunna minska brottsligheten och öka tryggheten, så krävs det att socialtjänsten har ett helt annat uppdrag, helt andra verktyg, så att tidigare och tydligare se till att unga människor avbryter sin kriminella gärning. Men också i slutet, och då vill jag från Liberalernas sida föra fram detta att det är viktigt med påföljder, och då tycker jag att det är rimligt att vi verkligen gör ett häv i det här landet. Mycket som vi behöver häva på efter coronapandemins slut när den väl kommer. Men det är också det är missbruksvården. Vi måste se till att fler människor som hamnar i kriminalitet blir dömda, som får ett straff, att det verkställs inom och får ett rejält innehåll. Det kan vara kontraktsvård, det kan vara behandling på anstalt, men man måste få en helt annan hjälp. Och här finns det ju rätt mycket undersökningar som visar att det ser olika ut i olika delar av Sverige och att det är för få som får vård för den kriminalitet som innebär att man ägnar sig längst ut i narkotikaträskets sorgemarker. Det bör man ha bättre påföljd. Därför yrkar jag bifall, fru talman, till reservation 51. Tack för det. Och det finns inte fler anmälda på talarlistan. Är debatten därmed färdig? Svaret är ja. Och vi övergår till justitieutskottets betänkande 27.